Gabriel Fors och Ge mig ett mirakel. Kom och sätt till soffan, Gabriel. –Tack! –God morgon, hur mår morgon. du? Jag mår bra, hur mår du? Ja, men jag sa ju att det var lite allsång, så kände jag. man började sjunga med direkt. Var den lätt att sjunga med? Ja, men det var den. Ja, det var kul. svårt att inte sjunga med sig till hela hur Man ska höra på den här som kanske inte är. Jo, såklart. Ja. Och jättekul att ni är här och grattis Tack. också ska jag säga till din... Allra första julskiva. Tack så jättemycket. Ja. Det känns väldigt roligt. Det här mm. är en skiva som jag har gått och tänkt på i många, många år. Mm. Och jag har samlat låtar som har följt mig genom åren. Och som jag kände att jag skulle vilja liksom spela in. så Och den låten ni hörde nu är en helt ny skriven låt. Ja, vad, berätta vad, vad handlar den om? Ja, ge mirakel är, ja, Den blev så aktuell i år faktiskt. För att eh, julkommersen började lite tidigare år med det här mm. Black Friday. Jag vet inte om du har hört talas om det. Att de har, oh, yes. ja, du har inte missat det. <laughs> Och då så kändes det så här att ja, vi, vi ska köpa mer och mer, och mer och ofta så kanske vi köper saker som vi egentligen inte behöver. Mm. Och den här Låten handlar verkligen om det här, att det viktigaste på julen det är att man är med dem man älskar. Det är ingen idé att köpa massa saker som ändå går sönder, för att man vill ha någonting som består. Och Det är ju faktiskt kärlek till vänner och familj. Mm. Och den finns med på skivan, förstås, och så ger du också ut på Ni startade i torsdags. Vi startade i torsdags. Det blir 13 stopp fram till den 19 ja. december. Ja. Vad är det här för koncept? med jag, jag har ju ofta lett allsång på somrarna. Som man brukar göra. Och så kände jag en Varför ska man bara sjunga allsång på sommaren? Ja. Det är precis lika kul att sjunga året runt. Och Dessutom så har vi en sån otroligt fin låtskatt med jullåtar. Så att vi bestämde oss för att dra igång julallsång. Så det är en konsert där man får då vara med och njuta. Vi sjunger alltifrån Last Christmas till O helga natt. Vi avslutar med konserten att hela publiken står upp och sjunger O helga natt tillsammans. Oh. Så att det finns någonting för hela familjen. Och däremellan så varvar jag då med att sjunga låtar från min julskiva. Mm. Vad får du för respons? För ni har ju redan börjat med det här. Ställer de sig upp? Är folk med ja, men, i Ja, verkligen. Och om man tänker liksom skillnaden då kanske från Allsson på Skansen där är det ju oftast att man kör röj direkt. Ja. Och här försöker vi också skapa lite stämning runt liksom Stilla Natt och de här mina traditionella låtarna. Men sen när vi liksom drar igång Feliz Navidad, då, då är alla upp och dansar. <laughs> Så att man kör lite båda delar. Ja. Mm. Hinner du med någon julefrid själv då? För du, du blir fullt med jobb här. Ja, nu är det jag ska direkt till Katrin och Holm och ha nu efter det här ja. ikväll och Sen är det vidare hela veckan. Så jag försöker ju emellan, där, på dagarna. att kanske få, få lite... Fast, fast det här är jul för mig. Jag har ja, levt med musik ja. sedan jag var liten. Och, och julmusik, det, det kan inte bli mera jul än så, känner jag. Nej, men ändå så reser du bort på jul. Du, senaste, ja. vad blir nästan nio år, ja. så, så sticker du från Sverige på jul. Ja. Varför gör du det? Nej, det har nog blivit just på grund av att, att julen har börjat så tidigt för mig. Ofta så börjar den i september, man börjar repetera. Mm. Och i år så började den faktiskt redan i juli när jag stod och sjöng in julskivan. Så att när väl julafton kommer, då, då, då känner jag mig lite klar. Då är det skönt att dra iväg och bara få, få andas. Och vart åker du då? Vanligtvis har jag åkt till Miami och firat jul där eh, i nio år, men i år ska jag faktiskt till Bali. Ja. Så får vi och säga vad sin här och kära sådär om att du bara sticker? du som ändå kan stå där på julat, de tänker jag får igång ja, ja, alla. Alltså, min mamma och pappa, eh, de har så mycket barnbarn och vi är en ganska stor släkt, så att jag behöver inte känna att jag har dåligt samvete för att jag lämnar dem ensamma, så därför så känner jag att jag faktiskt har kunnat åka iväg på julen. Mm. Mm. Hur har du skapat julstämningen där? För att du har börjat med den här julskivan, då måste jag börja i somras sedan? Ja, ja. Hur gör man det? Ja, du vet, det var ju 30 grader varmt när vi började spela in, ja. så att jag går in där i shorts. jag tog på mig en t-shirt. Det var så vi började. Ja, ja. Och sen så körde vi lite glögg eh, och lite pepparkaka. Det kan man ju få ta på på sommaren också. Men och lite levande ljus funkar alltid. Ja. Så, så det var väl så, så det började helt enkelt men det funkade, det, det, det vet det. jag i alla fall ja. för jag har lyssnat, ja. vad tycker du annars är de, vad är de perfekta ingredienserna i en julåt? för du måste ju ha gått igenom mycket nu inför den här ja jag har scenen. gått igenom mycket material, jag skulle vilja säga att alltså, ett moment som alltid måste vara med, det är bjällror, mm. man kan rädda upp nästan vilken låt som helst med lite bjällror för att få den där slädfilingen. feelingen, liksom. ja. men och vilka låtar kör ni då med bjällrorna ja den här till exempel, ger mig mirakel ja, var det var ju bjällror på. Ja. Eh, och, eh, nej men alltså, jag, jag vet inte. Jag, jag tycker att eh, Lite snötema, lite jul, det lite mysigt, det här, att man kommer tillsammans... Last Christmas är väl egentligen den ultimata oh. mm. eh, jullåten. Tror jag. Mm. Ni ska spela ytterligare två låtar. här oh. för oss i Vad blir det ni kommer bjuda det? Nästa låt är en julgospel. faktiskt. En låt som heter I pray in Christmas, mm. som jag hörde för första gången för några år sedan och blev väldigt förtjust i. Jag leder ju en massa körer och så där till vardags, så att jag, jag brinner för det här med, med gospelmusik. Mm. Så att det är lite kul att... att ja, den kändes väldigt mycket mig, på något sätt. Mm. Och sen blir det ytterligare en ja, låt? Ja, sen avslutar slutet. vi med en lite mer traditionell, i vår vackra vita vintervärld. som blir en mer traditionell eh, jullåt. Och jag har också... Den kommer jag sjunga med i! Ja, men den kan du! Ja, Nej, det är roligt. För den är lite jassigare. Så den här julplattan har faktiskt blivit som ett litet julbord. Jag har blandat lite olika musikstilar. För att jag har insett att jag tycker att det är kul att testa mina vingar och testa nya saker. Ja. Men Gabriel måste fråga. Är det någonting som står på din julklappslista till tomten då? Vad och Jag har knappt tänkt på julklappar. Det kanske inte blir så när man är på Bali. Nej, men vet du vad jag önskar mig faktiskt? Jag önskar mig en cykel. Jag har flyttat in till City i Stockholm och nu inser jag att det är dags att ställa bilen och börja cykla. Mycket bra. Men blir det några julklappar på Bali eller blir det någon gran? Eller jag, jag tror inte att det blir någon gran där. Men vi får se. Någon liten julklapp kan jag nog slinka ner i väst. Ja, lite, lite julstämning tror jag nog att det blir där ändå. Och vi är väldigt glada att ni är här och ser julstämning i nyhetsmorgonen. Hela programmet är ni med oss. Oh, ja, du och ditt härliga Tack så mycket för Tack det. Tack så jättemycket. Gabriel Fors är snart tillbaka, så sitt kvar och häng med i hela programmet. Jag vill också på